Jag heter Magnus Lindén och jag jobbar här på Sweco Energyguide med Darwin Plus-projektet. Ett projekt som går ut på att få ut störningsdata, avbrottsdata från elnäten till mer människor som man kan forska på det och dra slutsatser för att höja leveranskvaliteten i Sverige överlag. Hur får man ut sån data? Man får ut det genom att datan samlas in årsvis idag till en central punkt där den sen tvättas och levereras ut i en speciell Darwin Plus-databas dit man får en webblogin helt enkelt. Man kan tanka ut den data man ska ha. Det här med elavbrott idag, hur fungerar det med inrapportering och så? Det är lite olika. På en del ställen så är det en del nätbolag i Sverige gör det maskinellt. Alltså man kopplar ihop sina datasystem. På andra så är det rent manuellt arbete. Någon fyller in Excel-fil och skickar med e-post. Men med Darwin Plus så kommer detta alltså att bli helt förändrad. Hur långt har ni kommit med arbetet? Arbetet har kommit rätt långt och det kommer förändras. Möjligheten kommer att automatisera det här. Den manuella inrapporteringen kommer finnas kvar, för det finns små nätbolag där ute som inte har möjlighet att köpa stora system, så att vi ska inte exkludera någon. Men för de stora så kommer det gå att göra det maskinellt, och idag är det mer eller mindre klart. Vi hade ett referensgruppsmöte här om veckan. Vi har några detaljer att slipa på, men till årsskiftet ska det snurra. Hur många aktörer kan tänkas vara intresserade av att titta och komma åt den här datan? Ja, det är en knepigare fråga. Det finns ju drygt 150 nätbolag i Sverige. Det finns 4-5 stora leverantörer av så kallade SCADA-system. Och sen har vi ju egentligen alla tekniska universitet där man har jobbat med elkraftöverföring som borde kunna vara intresserade. Till sist, hur ser du framtiden här framöver? Vad är din drömvärld? Hur ser Darwin Plus ut och används om ett halvår, ett år? Ja, min personliga dröm om det här, det är ju att det finns ett Darwin-sekretariat då, så att rapporteringen sker på månadsbasis istället. Så att har man ett strömavbrott i januari så kan man börja forska på det redan i februari istället för som det är idag, mars, april följande år.